Dagens gjest i MIF-intervjuet er Anders Persson. Han er aktuell med artikkelen «Israel-Palestina-konfliktens påvirkning på antisemitisme i Sverige», utgitt i Statsvetenskapelig tidsskrift. Persson er tilknyttet Statsvetenskapelige institusjonen ved Linné Universitet. Så velkommen, Anders. Takk så mye. Veldig hyggelig at du vil være med. Og kanskje for i hvert fall for mange av våre norske og danske seere så vil du være en ny stemme i Israel og Midtøsten debatten, så kanskje du kan fortelle litt om deg selv. Ja, jeg heter Anders Persson og jeg er statsvetare på Linné Universitetet og jeg har sysslat med Israel-Palestina-konflikten i hela mitt liv, kan man säga. Jag åkte till kibbutz i Israel när jag var 20 år gammal, 2003. Och sen så har jag forskat om det i 15 år nu. Först på Lunds universitet där jag har doktorerat. Och sedan på Köpenhamns universitet där jag gjorde min postdoc. Och nu så är jag på Linnéuniversitetet i Växjö. Där jag har en fast tjänst som lektor eller docent också. Mm. Framförallt mitt forskningsområde rör ju EUs roll i Israel-Palestina-konflikten. Men på senare år har jag även börjat att titta på hur konflikten påverkar antisemitism i Sverige. Och då framförallt Malmö som jag bor nära. Ja, och det är ju det denne artikeln går i dybden i. Och en av huvudorsakerna till att jag ville ha det med är ju för att jag känner så mycket igen av detta igen. Fra den norske virkeligheten. Så kanskje du kan begynne med å si litt om hva du fant i din forskning. Ja, altså jeg ser jo at det finnes et tydeligt samband mellom konflikten og utbrott ut av antisemitism i Sverige. Og man kan egentlig si at det sambandet har funnits der under lång tid. Egentligen tilbake til kriget 1967 och ännu tydligare i och med Libanonkriget 1982. Man kan väl säga att den senaste tydliga tendensen till att det var så här var efter Gaza-kriget 2008-2009. Och till exempel här i Sverige och även i Europa så ser vi att de åren som det har varit flest inrapporterade antisemitiska incidenter och hatbrott och så vidare har ju i regel varit de åren där Israel har varit i krig på olika sätt. Och nu senast har det varit 2014 med Hamas i Gaza, samma 2009 och så vidare. Vad är förklaringen på att det blir slik? Ja, det är det jag har försökt att undersöka. Man kan väl säga att det ser olika ut i olika länder, men jag har ju bara tittat på en svensk kontext. Och man kan ju man ska ju börja med att säga att Västeuropa är ju väldigt annorlunda än Central- och Östeuropa. Därför att vi bryr oss ju väldigt mycket om Israel-Palestina-konflikten här i Sverige och i Norge och andra länder. Som man inte gör på samma sätt till exempel i Central- och Östeuropa. Så det innebär ju att krigen i konflikten får, tror jag, en större påverkan på antisemitismen här i våra samhällen. Än vad som är fallet i andra delar av Europa. Så finns det ju många länder i världen där man inte alls bryr sig om och så vidare. Men jag talar ju framförallt från en liksom väst- och nordeuropeisk kontext. Jag har ju försökt i min artikel att försöka förklara vad det här beror på. Och jag försöker utarbeta ett teoretiskt ramverk, och för att inte göra det för komplicerat kan man säga att jag tittar på tre faktorer. Och det är då det jag kallar för en Israel-Palestina-centrisk världsbild. Där det är väldigt stort fokus på den här konflikten, där man förstärks genom att politiska eliter och media delar den här världsbilden. Och händelser då i konflikten utlöser antisemitism i Sverige. Och det hade ju inte hänt om man inte hade brytt sig om konflikten, som det kan vara fallet i vissa länder i Central- och Östeuropa. Så det är liksom den första grejen. Man kan ju säga att det förutsätter ju att det finns antisemitism i våra samhällen också. Det vet vi om att det finns. Det andra, för att vi går vidare på det andra punkten, så vill jag bara
nevne noen eksempler på hvordan jeg kjenner dette igjen fra Norge. Det kan være for eksempel en skolebok, historiebok, der man har et kapittel om Midtøsten, der det beskrives mye uro og konflikter, og så hele kapitlet handler om Israel, og Israels konflikter, i stedet for å snakke om Irak, Iran, konflikten mellom Shia og Sunni, Jemen, Syria, og så videre. Så det er et sånn ekstremt Israel-palestinsk-sentrert verdensbilde. Verkligen. Och med den här konflikten har ju kallats för Mellanöstern-konflikten länge. Som om det vore antingen den enda eller den viktigaste. Och vissa menar till och med att det liksom är världskonflikten. Att det är den viktigaste konflikten i hela världen. Oavsett om det har varit så eller inte, så är det ju tydligt att vi går ju mot en värld där Israel-Palestina-konflikten blir mindre och mindre viktig. Sen samtidigt som vi lever i en oerhört farlig värld, vi ser ju åtminstone 2, kanske 3 stora konflikter, och det är ju Ryssland och Ukraina, där Israel och Palestina spelar extremt liten roll, förutom vad gäller medling och judars situation och så vidare. Vi ser ju Taiwan-konflikten mellan USA och Kina och Taiwan, där Israel och Palestina inte heller har någonting med problematiken där att göra. Och en möjlig konflikt med Iran om dess eventuella kärnvapenprogram, där då Israel och Palestina är mer betydelsefullt. Men vi lever ju i en värld, hur man än säger det, där Israel och Palestina inte längre är den enda eller kanske viktigaste konflikten längre. Och jag menar ju att det är positivt vad gäller utvecklingen för antisemitismen i Sverige. Ja, absolut. Jag senast igår hållit jag ett föredrag i Oslo på et kontor like ved Stortinget. Og der var det da i januar 2009, da det var krig mellom Israel og Hamas, så var det jo da fredelige Israel-vennlige demonstranter som samlet seg utenfor parlamentet, og denne demonstrasjonen ble jo da angrepet med vold, og det var ødeleggelse for titalls millioner kroner i Oslos gater. Og jeg tror at ikke minst var dette et resultat av at man hadde i bunn et Israel-palestinsk sentrert verdensbilde, som du kaller det, pluss at det da ble pisket opp en hatstemning i mediedekningen. Men vi har ikke sett lignende episoder av omfattende vold i de andre Gaza-krigene etter 2009. Og det tror jeg kommer av blant annet, kanskje at dekningen har blitt noe bedre, men ikke minst så er dette sentrerte verdensbildet svekket etter den arabiske våren, den islamske vinteren, og selvfølgelig Ukraina-situasjonen og mye annet. Så folk har på en måte innsett at det er andre problemer i verden enn bare Israel. Jo, så er det. Absolut, jag skulle säga det. Här i Sverige hade vi en hel del kring 2014 också, alltså kriget där. Och även lite efter Trump med ambassadflytt och så vidare. Men det är ju också en liksom, som säger, väldigt viktig sak att förstå här, det är att Israel-Palestina-konflikten finns ju i våra samhällen och utkämpas också på våra gator och torg. Det görs inte konflikten i Ryssland och Ukraina. Det är ingen som strider här för en eller andra sida, och ännu mindre vad gäller Taiwan och andra konflikter. Så det är ju väldigt viktigt att förstå att konflikten finns här i våra samhällen. Även om den har blivit mindre så kan det ju fortfarande till exempel i framtiden blåsa upp igen. Inte minst om saker och ting händer kring Tempelberget i Jerusalem. Sådär. Varför tror du att det er så stort engasjement for denne konflikten i forhold til andre konflikter i den svenske og norske befolkningen? Og i Norge, så en forklaringsmodell i Norge er jo at Norge hadde mange aksjer i Oslo-prosessen, og så er man da veldig skuffet over at Israel, man ser det slik at Israel svikte i å føre den prosessen fram til noe som var som ble fredelig. Noe som jeg vil jo si er en feilanalyse, men hva er hovedgrunnen i Sverige til at dette er en konflikt som får så stor oppmerksomhet?
Jag har ju forskat mycket på den frågan i en europeisk sammanhang vad gäller från Europeiska unionen. Och det är inte riktigt samma som för Norge är ju inte med där ju och Sverige kom ju med sent. Men om man tittar, man börjar titta på Europanivå och man tittar liksom på när EU bildades, så EUs utrikespolitik bildades ju runt den här konflikten i början på 70-talet. Så man skapade EUs utrikespolitik för att använda den på den här konflikten. Egentligen kan man säga att konflikten hjälpte EU att bli enat. Och på den tiden var det oerhört viktigt, det var det första oljekrisen efter kriget 1973. Och då var ju EU otroligt beroende utav olja från Mellanöstern, väldigt stor del. Ännu mer än vad vi är beroende utav Ryssland idag i EU. Så det blev ju jätteviktigt. Så vi har liksom enhet i EU, vi har oljan. Sedan så de höga priserna på olja på 70-talet ledde ju till att handeln mellan EU och OPEC gick upp 1000% på 70-talet. Så vi såg ju enorma transfereringar utav pengar. Dels först från industriländerna till OPEC-länderna och sen tillbaka i form av motköp och köp av vapen och annat. Så här ser vi liksom en strukturella faktorer i energi, i handel och även liksom för att ena EU. Sedan blev ju konflikten en viktig del vad gäller säkerhetsproblematik, vad gäller terrorism och säkerhetspolitik, en viktig del av EUs samarbete på 90-talet och så vidare. En faktor bakom krig och flyktingströmmar och så vidare. Det förklarar liksom inte, vad ska man säga, den känslomässiga banden som många människor känner. Men i Sverige och i Norge så har ju både intellektuella och politiker i generationer och journalister också intresserat sig för den här konflikten. Så det finns också liksom en institutionalisering bland eliter för att liksom lära sig saker om den här konflikten, åka dit som aktivister eller på besök och så vidare. Och på så sätt så förväntas liksom varje ny generation politiker att intressera sig för den här konflikten. Och man kan också säga att konflikten används ju som en, i alla fall här i Sverige, som vi kallar för projektionsyta för många andra saker. Så att liksom man kan diskutera flyktingpolitik och bistånd och invandring och allt sånt i relation till konflikten. Och den används också inrikespolitiskt, för Sverigedemokraterna här i Sverige kan använda den för att attackera den svenska socialdemokratiska regeringen och så vidare. Fast man kan inte bry sig jättemycket om konflikten. Så den är viktig vad gäller identitetsaspekter också. Vi ser till exempel att den nya högern i Europa väldigt tydligt då är pro-israelisk, medan andra grupper som Black Lives Matter och andra grupper identifierar sig med Palestina. Så den är viktig. Så en lång rad anledningar till varför vi bryr oss mer om den här konflikten, och det var några som jag tog upp här. Hvis vi da ser litt videre på den andre delen av boka di, nei, ikke av boka, men av artikkelen, der kommer du inn på delegitimering og det at man tar avstand fra staten Israels eksistens. Hva vil du si om det? Ja, alltså det är en lång och svår debatt skulle man kunna säga. Men delegitimering handlar ju om ett icke-erkännande utav Israel och sionism. Antingen utav alltihopa eller utav någon del av det. Och det innebär att Israel ses inte som en legitim stat. Israeler ses inte som ett folk. Och sionismen ses inte som en legitim ideologi, inte som en nationalism som alla andra, utan som antingen illegitim eller som en konspiration. Ja, det är väl framför allt när man slår ihop judar och israeler till en kategori som vägen öppnas upp för antisemitism. Ja, det slag som du beskrev när en pro-israelisk demonstration blev attackerad. Vi har haft liknande händelser som har skett här i Sverige också. Och det är ju problematiskt att det är inte bara människor från Mellanöstern
som inte erkänner Israel, men det är väldigt vanligt förekommande bland invandrare från Mellanöstern, att man inte erkänner Israel, att man säger att man kallar Israel liksom för den sionistiska entiteten och så vidare. Att man inte erkänner Israel som folk, att man säger att antingen så är det judar, och då slår man ihop israeler med andra judar i världen, eller så säger man att judar inte är ett folk, att det bara är en religion. Och att sionismen då antingen inte ses som en legitim ideologi, eller att sionismen ses som en konspiration för allt möjligt. Vilket liksom länge varit en del, framförallt i sovjetisk propaganda från tiden efter andra världskriget och framåt. Så du skriver att perioder uten store utbrudd av vold i konflikten mellom Israel og palestinerne, det reduserer antisemitismen i Sverige, men i perioder med eskalering så trigges antisemitismen. Så det, på en måte så blir jo da befolkningen i Sverige, eller deler av befolkningen i Sverige og Norge, belønner antisemitiske palestinske grupper ved å vise økt antisemitisme når disse militante gruppene, eller terrorgruppene, om du vil, gå til angrep på Israel. Man kan si sånn at for det første er det viktig å komme ihåg at det ikke bare er muslimer eller islamister som ligger bakom den her antisemitismen. Nei, vi har åtminstone tre stora ideologiska grupper som ligger bakom antisemitism. Och det är ju dels är det då som vi talar om muslimer och islamister. Långt ifrån alla islamister, det är väldigt viktigt att säga. Många är ju också, vad ska man säga, alltså, antisemitismen var ju stark i arabvärlden innan islamisterna kom på 70-talet. Så det är också viktigt att säga det. Och antisemitismen har varit stark i arabiska nationalistiska partier som till exempel PLO och med Nasser i Egypten och på andra. Och sen har vi ju såklart också olika typer av vänstergrupper. Mm. Och från början hade de ju väldigt starkt stöd av en sovjetisk antisionism som vi idag ser som antisemitisk och som pågick under årtionden. Och vi har ju såklart även antisemitism i olika grupper på högerkanten. Och det finns ju olika typer utav, jag brukar säga att det finns olika lager på löken här. Det finns många olika typer av extremister på högerkanten, där de mest extrema är nordiska motståndsrörelsen i Sverige och på andra håll. Sen ska man ju säga här att, vad ska man säga, andra grupper på högerkanten som inte är så extremistiska har ju gått ifrån att vara antisemitiska till att omfamna Israel under en 25-30 års period. Till exempel som Sverigedemokraterna har gjort i Sverige. Det finns många andra grupper också. Sen ska man inte heller glömma att det finns mycket antisemitism som inte är kopplat till någon ideologi. Ja. Så menar, man kan ju liksom läsa, du vet, att någon säger döda judarna. Eller den typen av grejer. Det är ju inte per definition kopplat till höger eller vänster eller muslimer eller islam, utan det kan ju liksom, det står ju fritt från en världideologi, så att säga. Ja. Min personliga erfaring är att de som kanske är mest sinte på MIFs arbeid for å forsvare det jødiske folkets rett til sitt eget hjemland, det er eldre norske, etnisk norske menn. I hvert fall hvis jeg ser på for eksempel telefonoppringninger som vi har fått etter at vi har sendt ut materiell til en stor del av befolkningen, så har vi fått noen veldig antisemitiske telefonoppringninger. Ikke fra unge muslimer, men fra eldre etnisk norske menn. Da tror jeg det er dette som du kanskje, selvfølgelig kan det være ideologisk begrunnet, men i en skremmende stor del av
av den norske befolkningen så er det altså liksom dype antisemittiske stereotyper som fortsatt sitter igjen. Jo, det er viktigt att säga också att den antisemitism som då uppmätts är ju bara en liten del utav den verkliga antisemitismen som sker. De allra flesta incidenter rapporteras ju aldrig. Och man kan till exempel också fundera på, till exempel här i Sverige tror jag att det ser annorlunda ut regionalt. Det vill säga att jag till exempel, tar vi Malmö där jag kommer ifrån, tror jag att det, eller jag vet att det är väldigt mycket kopplat till invandrare från Mellanöstern. Därför att Malmö har en väldigt stor palestinsk minoritet. Rosengård i Malmö har det. Men sammansättningen av befolkningen ser annorlunda ut, till exempel i Göteborg och i Stockholm, där det är mer invandrare från afrikanska länder, från Somalia och från andra. Och där tror jag liksom att det får en annorlunda dynamik. Sen har vi också en koppling mellan stad och landsbygd, där väldigt mycket av den antisemitism som vi forskar om och som vi skriver om och som uppmärksammas är kopplat till städer, medan vi vet väldigt lite om hur det ser ut på, eller vi vet mindre om hur det ser ut på landsbygden till exempel. Ja. Mm. I den sista tredje delen av artikeln din så kommer du då in på hur antisemitiska tankestrukturer överförs på Israel. Kan du ge kanske några exempel på det? Ja, det är ju en stor debatt kring vad antisemitism är från början. Och för mig så är det väldigt viktigt att betona att antisemitismen, så som jag ser det, är utmålas som värre än andra typer av rasism. Därför att judar ser som något så fasansfullt, ondskefullt, att det är annorlunda för till exempel rasism mot svarta eller mot romer eller mot andra. Och den här typen av liksom att utmåla judar som är särskilt ondskefulla människor, kan det överföras på Israel. Och där kan vi också se att till exempel Israel bedöms hårdare än andra länder. Och det är ett bra exempel, till exempel om man jämför till exempel allting som har med Sabra och Shatila att göra i Libanon 1982, med Hama-massakern som skedde i Syrien ungefär vid samma tid, där Sabra och Shatila får kanske 100 gånger mer uppmärksamhet än vad Hama får. Sen kan man liksom fundera på vad det beror på. Beror det på antisemitism? Beror det på att det fanns fler journalister på plats? Beror det på de här världsbilderna vi pratar om? Finns det arv från kolonialism och sånt också som gör att vi behandlar västerlänningar och andra? Vissa menar att det finns en rasism här mot icke-västerlänningar, där man inte ser dem som lika fullt utvecklade som vita människor, och därför håller de till en lägre standard. Så det är väldigt tydligt att det finns en annorlunda bedömning. Men exakt vad den beror på är svårare att säga. En annan sak är ju också till exempel att Israel, att man säger att Israel begår överdrift, och det kan ju vara folkmord, det kan vara förintelse av palestinier och så vidare. All data visar ju att den palestinska befolkningen ökar ju, och ökar ganska kraftigt och inte minskar, och på så vis kan ju inte Israel begå ett folkmord eller en förintelse på dem när de ökar kraft. Mm. Och sen kan man ju också säga att Israel som då, som säger, styr och kontrollerar på samma sätt som då antisemitiska stereotyper menar att judar gör. Mm. Ja. Nej, det, här i Norge så är det all för ofta den här anklagen kommer om att Israel begår etnisk rensning och men där har man ju då den officiella statistiken, inte från Israel men från palestinska myndigheter, som visar då denna raske befolkningsväxten på palestinsk sida. Så det är från palestinska myndigheter, så blir det ju sagt att Israel begår massakrer som är värre än Holocaust. Ja, precis. Så det är ju ett typexempel på en sån här överdrift. Och Abbas sa ju det för någon månad sedan när han var i Berlin, och enligt min uppfattning så är det ett antisemitiskt uttalande. Men
Vad bör svenska politiker gör efter att de har läst en artikel som din? Ja, alltså, det är en bra fråga. Jag ska börja med att säga att jag på vissa sätt är ganska optimistisk därför att eftersom att den israelcentriska världsbilden håller på att försvagas i Sverige. Och jag tror att det är bra för antisemitism. Jag kan ge massor av exempel på att det är så här. Jag kan bara ge ett exempel att under hela det jag kallar för kriget mot terrorismen som pågick mellan 2001 och 2021 klippte jag ut alla artiklar om Mellanöstern i min lokaltidning. Och den har två sidor utrikesnyheter. Man kan säga att 40% av alla nyheter handlade om Mellanöstern under 20 års tid. Nu så är den siffran kanske nere i, vad skulle jag säga, mindre än 5%. Yeah. Och det har att göra med att krig på terrorismen är över, styrkorna är borta från Afghanistan, väldigt lite islamistisk terrorism, Ryssland och Ukraina och många, många andra frågor som är viktigare. Jag tror att det kommer att vara positivt vad gäller utvecklingen utav antisemitism. Sen finns det andra saker som är problematiska. Vi har till exempel stor fråga kring vad gäller integration i Sverige. Jättestor fråga. Där har det ju gjort studier om till exempel hur situationen ser ut i skolor i Malmö och i Stockholm. Och det är en väldigt illa situation i Malmö. Jag är själv inblandad i att försöka att arbeta med det här på lång sikt. Med kunskap och utveckling, utbildning och allt det här. Vi ser ju att som säger, på makronivå att antisemitismen går ner på många håll i Sverige. Men det finns väldigt stora utmaningar här i framtiden. Men jag tycker också att det är viktigt att försöka lyfta fram positiva nyheter också. För nästan alltid när man talar om antisemitism så är det oerhört negativt. Man kan fundera också på de här nya Abraham-avtalen innehåller ju åtgärder att motarbeta antisemitism i Mellanöstern. Kanske på sikt att det kan bli bättre. Vi ser till exempel i UAE, i Saudiarabien, i Marocko och så vidare. Att verkliga satsningar görs. Man högtidlighåller förintelsens minnesdag, man ändrar i skolböcker och så vidare. Nu är det ju så att Sverige, Danmark och Norge har ju tagit emot invandrare från Palestina, Syrien, Libanon, Jordanien. De länder som är längst ifrån, förutom Jordanien då, men Palestina, Syrien, Libanon, som är längst ifrån i nuläget att normalisera relationerna med Israel. Ja. Jag tror att för exempel hvis Israel kan få mer normalisering med Pakistan och att vänskapet för exempel med Marokko fortsätter att styrkas, så är det klart att det tror jag också vill påverka den pakistanske och marokkanske diasporan i Skandinavien och Europa i positiv riktning. Det är att hoppa i alla fall. Det tror jag också, även om jag tror att det är ett jobb som kommer att ta tid och att det kommer att behövas lång tid. Men återigen, i alla fall i Sverige så de största invandrargrupperna kommer ju inte ifrån de här länderna, utan de kommer ju från länder som Irak, Libanon, Syrien, de länder som är längst ifrån att normalisera. Men precis som du säger så kanske att det kan ha en positiv effekt i framtiden. International Holocaust Remembrance Alliance har ju en arbetsdefinition på antisemitism som blev vetat i 2016. Både Sverige och Norge var med på att stämma den fram. Men från pro-palestinsk håll så blir denne definition ofta kritiserad. Men vad tänker du om den, och är de exemplen är de nyttiga och berättiga, de som knyter då antisemitism till Israel? Jag är själv ingen beundrare utav den definitionen. Fast jag är samtidigt kliven också. Och å ena sidan är det ju tydligt att väldigt mycket antisemitism är kopplat till Israel. Och det har vi liksom talat om här och det är klart liksom i all forskning. Så jag har inget problem med att det behövs en definition och att det liksom är nyttigt vad gäller att mäta och studera och allt det här. Det som nu har hänt är att vi har hamnat i ett definitionskrig
mellan förespråkare då, till exempel för IRA som det kallas, International Holocaust Remembrance Alliance, den definitionen som du nämnde, och två andra definitioner som kallas för Nexus och Jerusalemdeklarationen. Så det är en massa bråk mellan olika grupper här, vilken definition som ska gälla och så vidare. Vilket jag kan tycka man skymmer över mycket av problematiken. Och du vet, det här kan ju vara som till exempel att forskare på vissa institut som forskar om antisemitism liksom bråkar med varandra så att de hatar varandra över den här definitionen. Så jag tycker att den har lett till mer skada än vad den har lett till nytta hittills. Och jag tycker också att den har också påtvingats många människor på ett sätt som jag tycker är problematiskt. Jag själv är en väldigt stor vän utav yttrandefrihet och allt sånt här. Och nu har vi inte den framför oss, men vissa av exemplen handlar ju om att man inte får säga att Israel är liksom förknippat med institutionaliserad rasism, att Israel skulle vara ett rasistiskt företag. Men problemet då till exempel om Sverige har ju anammat den och ställt sig bakom den. Och jag frågade vår utbildningsminister, eller före detta utbildningsminister, för det ligger ju på, i alla fall i Sverige, ligger det på utbildningsministeriet att hantera IRA. Och jag sa det att om en student i en av mina klasser skulle säga att Israel är en apartheidstat, hur ska jag göra då? Ska vi liksom anmäla studenten till polisen? Ska vi rapportera det till regeringen och till myndigheterna? Ska jag argumentera tillbaka, vilket jag hade gjort idag? Eller ska vi se mellan fingrarna med det och låta det passera? Och så sa jag, please help me, till ministern. Och hon sa, jag har ingen aning. Och jag kan tycka att det är ett problem att här har vi ju liksom anammat en definition som vi ska använda. Men poängen är ju att vi använder ju inte det. Och liksom, så vad är grejen med att ställa sig bakom IRA om vi inte ska följa det? Och återigen, alla de här svåra situationerna, hur ska vi, som jag är universitetslärare, jag träffar ju liksom på den här problematiken ibland. Och jag undrar ju liksom, vad är det för vägledning? För jag menar, om det skulle vara rasism mot till exempel något sådär svärta, eller liksom kommentarer som kränker kvinnor, då rapporterar vi ju det liksom. Men så hur ska den här typen av antisemitism, om det nu är antisemitism och så vidare, hur ska det hanteras? Och där är ju väldigt många olösta frågor, tycker jag. Så jag tycker att debatten kring IRA är väldigt svår, ska jag vara ärlig säga. Visst det är slik att detta israel-palestinske centrerade världensbilde är i färd med att sväcka sig. Har du märkt det i antal söknader, för exempel till Mittösternstudier? Ja, jag skulle välja att säga att för närvarande så har vi inte så mycket av den typen av undervisning där jag är nu. Men där jag var tidigare så har vi det. Jag skulle inte säga att det syns just där än. Därför att, alltså, Mellanösternstudier är återigen, det är bredare. Du vet, det finns ju frågan om Iran och den arabiska våren och Syrien. Så det, vad jag kan se när jag är inne och undervisar på de kurserna, att det fortfarande är ganska populärt. Men jag skulle vilja säga att man ser förändringen vad gäller inbjudna gäster, liksom gästföreläsningar. Man ser förändringen vad gäller tankesmedjor, vad är deras arbete. Man ser förändringen vad gäller liksom mediebevakning. Och plus att jag menar, det är ganska självklart nu att allting som har med Ryssland och Ukraina är mycket, mycket viktiga. Det kan ju gälla gasledningar, det kan ju gälla energi och det kan ju gälla så många saker. Så jag tycker att man kan se den på många, många håll. Sen ska man ju säga det, jag bara lägga till att det kan ju vara så att det ändras. Menar, det kan ju vara så att det blir en ny intifada till exempel. Vilket en del tecken tyder på. Och då kan det ju bli annorlunda. Då kan den här förstärkas igen. Så det, men den är inte statisk. Så det är viktigt att säga det. Men viss man kommer i en situation där det för exempel blir en ny intifada,
Vad tänker du att skandinaviska politiker och journalister, redaktörer, hurdan kan de ge en mest möjlig korrekt täckning av utvecklingen samtidigt som de kan motverka antisemitism i våra land? Ja, alltså återigen, det är en väldigt bra fråga och jag tror ju att ett par saker man kan göra, men det bästa är ju att själv att åka till de här platserna och att rapportera på plats. Och jag tror svenska och norska medier, i alla fall här i Sverige, har vi ju ett par liksom korrespondenter och liknande som är på plats. Så det är ju bra. En annan sak som är bra är ju att använda olika typer utav källor. I Sverige har vi haft en tendens att kanske bara använda vissa typer utav israeler som vi tycker om. Till exempel då Gideon Levy och Amira Hass från tidningen Haaretz. Bara för att ge dig ett exempel. Och den tidningen läses ju utav 4% av israeler en vanlig dag. Men jag ska vara ärlig och säga att jag tror redan nu att vi har sett en breddning av perspektiven jämfört med hur det var för 10 eller 20 år sedan. Och också en breddning i perspektiven i befolkningen i stort. Jag brukar till och med säga att jag har ju aldrig sett stödet på Israel så starkt som idag i mitt vuxna liv. Jag har aldrig sett stödet för Israel i Sverige så starkt som jag ser det idag i mitt vuxna liv. Nej. Och det har gjort ett par saker. Det har ju framförallt att göra med den nya högern i Sverige som är minst 20% av befolkningen och där väldigt många är väldigt skeptiska till palestinierna och väldigt positiva till Israel. Så där är ju en enorm skillnad mot vad som var fallet för 10 år sedan. Och jag ska också säga det att pro-israeliska grupper är också väldigt starka på sociala medier. På Facebook och på Twitter och på andra håll. Och också stärka bland olika kristna grupper, det kallas för frikyrkor och så vidare. Och det är ju en ganska svår grupp för att det finns ju en hel del problematik i den här gruppen. Vissa av dem vill ju omvända judar och så vidare till kristendomen. Men stödet är generellt sett starkt för Israel. Och på samma sätt har ju palestinierna tappat många av sina traditionella allierade i och med att vänstern blir svagare och att många, vad ska man säga, gamla vänsterintellektuella går i pension eller dör ut. 68-rörelsen som kallar vi den på Israel. Ja, det var en sak jag tänkte på, men det kommer kanske tillbaka. Det var väldigt fint att du ville vara med. Tack så mycket. Hvordan er det akademiske miljøet for studier som du, eller forskning som du selv gjør i Sverige? Fordi at altså i Norge så ville du sannsynligvis blant forskere vært en veldig marginal stemme som der de fleste karrieremuligheter for eksempel ville kanskje vært vanskelig i de temaområdene som du har skrevet om. Og på den måten du gjør det, men har du møtt slike problemer i Sverige? Men jag skulle hålla med där, jag skulle säga att väldigt mycket av forskningen som har bedrivits här har ju varit kopplat till Israel och Palestina också. Så väldigt många Mellanösternforskare sysslar ju med Israel och Palestina som jag gör här i Sverige. Återigen, jag tycker att det har blivit mindre de sista 10 åren. Och jag tycker att vi ser en breddning i det. Så det är något som är väldigt positivt, tycker jag. Ja. Ja, men det är bra. Jag har musik på ljudet här bak som är min granne som borrar. Ja.
Jeg hører det ikke, så det går nok bra. Men tusen takk igjen for at du Takk var så med. mye. Takk, takk. Lykke Når til. du skriver nye ting, så håper vi at du Absolutt. gir oss beskjed, og Absolutt. så håper Ja, vi ja, å ja. høre mer fra deg siden. Ja. Ja, men det går. Takk så mye, Konrad. Lykke til. Ja. Skicka meg en Ha det link når den bra. ligger ute, så kan jeg dele det. Ja. Hei. Ja. Ha det godt. Hei.